Vi har med oss Assyria TV:s chefredaktör och ansvarig utgivare Eugen Kurt. Idag publicerade Dagen en artikel där man citerar Charlie Weimers, Lars Adaktussons sekreterare, och Assyriska ungdomsförbundets Gabriel Youssef angående konferensen som anordnades i EU-parlamentet. Där framförs även en del kritik till Assyria TV. Kan du berätta om turerna kring den här konferensen och Assyria TV? När det gäller konferensen, Assyria TVs del i konferensen att bevaka och söka akkreditering, det gjordes torsdagen den 22 juni strax efter 10, klockan 10:17 närmare bestämt, via ett e-mail till den adress som fanns som angiven om för den som ville akkreditera sig. Men Assyria TV fick inget svar. Och när konferensen började den 28 så skrev tidningen Assyriska riksförbundets språkrör Huyodo skrev en artikel där man berättade bland annat att Assyria TV inte hade fått akkreditering. Och då skriver Lars Adaktussons presssekreterare Dag Elfström på sociala medier och skriver svar till dem som har frågat honom att det här är ren lögn, att Assyria TV ljuger, de har aldrig hört av sig, de har inte skrivit till oss, vi har inte fått någon ansökan. När det var gjort så tog vi fram en kopia på det brev, det är ett e-mail som gick den 22 till den adress som angavs. Men då kom det besked om att ja, vi har inte sett det här mejlet och vi beklagar, vi utesluter ingen tv-station. Sen så skriver Charlie Weimers om detta i den artikel du citerar i Dagen, att det var en miss i registreringen, att Assyria TV inte blev akkrediterat och vi beklagar det, säger Charlie Weimers. Men om de var så genuint intresserade så varför försökte de inte igen? Ja, hur skulle vi försöka då? Vi har ju tidigare också försökt. Jag har till exempel tagit fram ett sms som jag skickade direkt till Lars Adaktusson den 7 november 2016. Då hade nyligen EU-parlamentet antagit en resolution som klassar IS folkmord, IS, det som IS har gjort mot assyrier och andra kristna i Mellanöstern på Nineveslätten som folkmord. Och med anledning av det så åkte strax därefter Lars Adaktusson till Nineveslätten och då hade precis städer som Bagdede och andra områden befriats från IS, och han besökte kyrkorna där och den förödelse som var. Och då tog vi kontakt med hans stab och ville att vi skulle fråga om vi kunde intervjua honom på plats. Och då skriver Charlie Weimers till oss att det är bättre att ni gör det efteråt. Okej, okay. Sen skrev jag ett mejl till Adaktusson och sa ja, det här är vad vi har kommit överens om. Din stabschef Charlie Weimers säger att det är bättre per Skype. För vi hade föreslagit att han skulle komma till studion i Södertälje. Och då frågar jag Adaktusson, ja, när passar det dig? Sen har jag aldrig fått något svar. Så att det finns tydligen någon underlåtenhet från Adaktusson och hans stabsida gentemot Assyria TV. Det är ingenting som är nytt. Varför har de det och varför agerar de som agerar? Ja, den frågan måste ställas till dem, men jag förmodar att det är för att Adaktusson och de som är runt omkring honom är kanske rädda för att vi skulle komma med obekväma frågor och att vi kanske av de som assyrier som står honom nära att de kanske avråder honom från Assyria TV som en frispråkig, och därför så väljer de kanske andra mer så, inom citationstecken lojala kanaler som inte har några ifrågasättanden och framträder där med sina uttalanden och intervjuer. Vi ser hur Assyria TV har bevakat konferensen och allt runt omkring. Kommer ni fortsätta bevaka och följa upp det? Ja, konferensen är ju slut, den kan vi inte bevaka, eller vi fick inte bevaka, men vi följer upp vad som händer härnäst och naturligtvis rapporterar vi vad som händer, till exempel att Lars Adaktusson talar om en givarkonferens.
och så vidare, att det kommer att ske uppföljningar. Men från Assyria TVs sida så vill vi redan nu säga att vi inbjuder Lars Adaktusson till öppen debatt om kritiken som har riktats dels genom Assyria TV, dels genom andra medier, och de avhopp som skedde, de bojkotter som skedde, att han, om han vill diskutera det här, så är han välkommen att diskutera det med någon lämplig person.